Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kommer jag visa er allting som jag äter under en dag och dela med mig av recepten. Jag har vaknat för en stund sedan, så jag är jättetrött. Det kan ni nog se på mig. Men jag ska i alla fall slänga ihop frukosten som jag ätit på det senaste. Det är absolut ingenting svårt eller fancy och sånt här. Och jag tycker om det här för att för det första det är gott. Och det är jätteenkelt att göra och tar jättekort tid. Alltså jag gillar inte frukost där som jag behöver stå och hålla på med alldeles för länge. För när jag äter frukost så vill jag bara ha någonting snabbt. Få i mig någonting snabbt och bara liksom få det överstökat. Så för det här så behöver vi tre saker. Jordnötssmör, knäckebröd. Mina favoritknäckebröd är ju sport. Men man kan ju ta vilka knäckebröd man vill, de som man tycker är goda. Och sen bananer. Till dricka så har jag faktiskt på det senaste druckit matcha latte. För att jag har ju, jag pratade om det här i min senaste vlogg, att jag har ju faktiskt hittat ett sätt att få matcha att smaka gott. Och hemligheten är ju Alpros vaniljdryck. Jag fick ju köpa den här för att i kaffen var ju slut senast jag var på Maxi. Så då köpte jag Alpros vaniljdryck och chokladdryck istället. För i vanliga fall så brukar jag ju dricka kaffe. Men den senaste en och en halv veckan har jag druckit matcha istället. Jag tycker faktiskt att det har varit jättegott. Med den här matcha-latten kan man ju välja att göra lite själv som man vill, om man vill ha den kall eller varm. Jag har gjort så att jag bara satt in den här i mikron i typ en minut så att hela drickan blir varm. Men man skulle ju kunna göra så att man lägger ner isbitar så att det blir en ismatcha istället. Så här har vi den, frukosten. Jag har ju glömt bort att förbereda tofun för att vi ska ha tofu till lunch. Och den ska ligga och marinera lite. Och jag höll på att glömma bort det. Jag var på väg att gå ut och gå. Men jag måste fixa tofun först. Här har vi den. Så jag kommer skära upp den i små bitar. Och sen så ska vi marinera den. Jag lägger ner dem här i en matlåda. Jag tycker det funkar ganska bra att marinera i just matlådor. Nu ska jag försöka göra med mått så att ni kan få mått. Jag brukar aldrig göra det, jag brukar bara ögonmåtta liksom. Men en halv deciliter soja. Och så tar jag en halv deciliter vatten. Jag kommer använda mig av paprikapulver. Och jag har för mig att korken här i ska vara matsked. Så jag tar typ en matsked paprikapulver. Sen så har jag malen ingefära. Nu slängde jag allting på golvet. Men ett kryddmått ungefär. Detta är lökpulver, vitlökspulver. Jag gillar när det smakar mycket lök så jag tar två kryddmått av den. Sen till sist har vi cayennepeppar. Och jag tar ett kryddmått av den. På med locket. Och sen så är det bara till att skaka det här. Och sen så kommer jag öppna locket. Så kommer jag bara röra runt lite med en sked för att de bitarna som ligger i botten, de kan inte direkt komma till toppen och så här. Så kryddorna faktiskt sprider sig lite jämnare. På med locket igen. Så kan man skaka lite igen. Och jag kommer att förvara det här i kylskåpet i några timmar och under tiden som det marinerar så kan man ju faktiskt gå till kylskåpet och vända på det så att alla bitar blir täckta lika mycket. Man behöver inte göra det, men man kan om man vill. Så, nu
så kan jag faktiskt ta och gå ut på min lilla promenad. Det är dags för lunch, alltså jag är så himla hungrig. Jag vet inte vad det har varit idag, men jag har varit så långsam. Allting har tagit så himla lång tid. Så gjorde jag hårinpackning och allt sånt här. Och det tar ju sin lilla tid. Klockan är nu 1:30. Och jag är svinhungrig. Tofu är ju en sån här sak som många, inklusive mig själv, har svårt för. Om det inte är tillagat på rätt sätt. Till exempel om man bara tar tofu så här. Skär upp, steker och typ kryddar lite. Då tycker jag inte det är gott. Utan jag tycker att man behöver förbereda den lite för att den ska bli god. På det sättet som jag kommer göra är att jag kommer doppa alla de här bitarna i majsstärkelse innan jag steker det. Och det gör så att tofun får en liten typ krispigare yta. Och jag tycker även att den smakar mer. Och det skulle jag verkligen rekommendera er att göra. Om ni så här inte tycker tofu är så gott och har väldigt svårt för det. Testa att göra så här, för det är på det sättet som jag tycker om att äta min tofu. Som sagt, om den inte är tillagad på ett speciellt sätt så tycker jag inte tofu är gott. Här är majsstärkelsen som jag använder, Icas. Hej! Min lilla mise. Nej, Selma, inte dra i mina byxor. Nej, Selma, får du vara där uppe? Gå ner. Alltså kolla, jag har majsstärkelse överallt. Jag har till och med på byxorna och allting. Det jag gör är att jag har ju stekt alla och så lägger jag dem i matlåda. Så förvarar jag de här i kylskåpet. Sen kan man välja de andra dagarna om man vill värma upp dem igen. Kanske steka på dem lite till eller värma i mikron. Jag brukar faktiskt bara äta dem kalla för jag tycker de är goda så. Ett tips är ju verkligen att göra alla samtidigt som man har. Så har man liksom mat i flera dagar och så är det bara att ta av. För att det är ganska tidskrävande att alltså stå och panera dem och steka och ha sig. Det är inte det roligaste här i världen. Jag håller även på att koka upp lite vatten nu så att vi kan tillaga nudlarna. Man kan ju välja att toppa sina nudlar med vad som helst. Det är bara att fritt välja vad man har hemma. Jag kommer att toppa med mina tofubitar, lite salladslök och sesamfrön. Alltså tofun blir så god just för att den är så himla krispig. Jag var ju och hämtade ut ett paket. Hur öppnar man det här? Alltså förlåt, men varför skickar man en sån stor kartong när innehållet är så här litet? Snacka om onödigt. Jag beställde den här på Eleganten.
Jag letar ju efter den här, ni fick ju se det i en vlogg. När jag var på Öby och letade efter den. Men där fanns ju bara sådana som var öppna och låg utanför och de ville jag inte köpa. Sen har varit slutsålt överallt i alla affärer. Men de fick in dem i lager. På Net-on-Net. Inte Net-on-Net. Elgiganten. Så då beställde jag hem en. Jag har ju klippt mitt hår. Och då funkar det lite bättre att styla håret med lite mindre värmeborste. Så jag ska testa denna. Den kostar 179 kronor. Så det är ett jättebra pris för en värmeborste. Så här ser den ut. Okej, det här ska bli spännande. Mitt hår är typ nästan helt torrt. Då testar vi. Den har ju inget sånt här som typ greppar tag i håret som den här Revlon-borsten har. Så det är lite svårt att typ såhär rulla upp det. Kolla. Alltså. Helvete. Alltså mitt hår fucking fastnat. Det gör inte att använda den som Revlon-borsten. Det blir inte bra. Men det går att göra väldigt fina så här. Så här framme vid luggen. Så. Här tyckte jag det var fint. Här låg sig luggen jättefint. Men på denna sidan så blev den lite väl lockig. Men det är ju bara. Alltså man behöver ju öva. Och få in tekniken. Men den funkar väldigt bra till att så här böja topparna lite. Och böja luggen. Nu är det faktiskt... Sluta störa mig. Nu är det faktiskt dags för kvällsmat. Och vi ska äta... Jag ska äta falafelrullar och Sebbe ska äta kebabrullar. Till detta så ska jag göra en egen sås. Och det är jättelätt. Jag kommer använda den här havregort... turkisk. Och sen så... Nej. Kigiruro. Vi kommer behöva vitlök. Använd så mycket som ni själv tycker om. Jag tycker om mycket vitlök. Och sen kanske man tycker det här är lite konstigt till dressingen. Men jag kommer ha i curry. För jag tycker det är jättegott med currysmaken till falafeln. Sen så kan man smaksätta efter. Smak med salt och peppar. Vad man nu tycker är gott. Man kan ju vara jätteduktig och göra sin egen falafel. Men jag har köpt färdig ananas falafel. Jag tycker att den här är helt okej. Brödet som vi kommer använda är det här. Liberbrödet. Jättegott. Jättebilligt. Sjukt billigt. Typ 5 spänn. Ja. Nej, 8 tror jag nog. Det är 8 kanske. Det kanske är 5 spänn på det. Ja. Här har vi den. Falafelrullen. Jag skar upp den lite så här som man skulle kunna se. Inte det ultimata för allting faller isär. Jag är ju verkligen så här i Sims-mode. Och det brukar inte hålla i sig så länge. Det brukar bara vara typ så här 2 dagar som jag så här spelar intensivt. Men nu har det faktiskt varit typ 1,5 vecka. Så jag ska faktiskt spela lite till. Jag håller på att bygga
ett hus. Jag brukar alltid äta kvällsfika. För att jag vill alltid äta någonting innan jag... alltså inte precis innan jag går och lägger mig. Men typ så här 2 timmar innan jag somnar. För annars så är jag så jävla hungrig när jag vaknar upp. Eller så vaknar jag vid typ 3-4 tiden och är svinhungrig. Allting har blivit så himla sent idag. Jag åt lunch sent. Middagen blir lite sen. Så jag orkar faktiskt inte äta någonting mer idag. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon ändå. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video igen. Hejdå.